sett det med först för några år sedan. Jag tycker att den kommer att vara med. Så! Varmt välkomna till Klimatriksdagens och ABF Stockholms fjärde seminarium i en serie omkring vår omställningsplan, klimatomställning för Sverige 2035. Vi har berört några sakområden inom planen och idag har turen kommit till transporter och mobilitet. Det finns en gedigen rapport här som en grupp ideellt verksamma sakkunniga experter och engagerade klimatmänniskor har jobbat under ett par års tid och med stöd av lite forskningsstöd också från olika håll. Och vi är jätteglada att den här rapporten har sett som så kvalitativt högtstående att den kommer att publiceras i Linköpings universitets kritserien här så småningom. Om den inte redan har hunnit. Den är redan ute där, vad fint. Jag heter Torbjörn Wenström och är ordförande i Klimatriksdagen. Jag har fått äran att öppna det här seminariet. Vi kommer att ha några inledningar. Ett par härifrån och en från skärmen där. Vi har också cirka 50 personer som följer det här seminariet på länk. Och det är ju lite grann ett tecken på ett tema som är viktigt i den här rapporten. Nämligen att digitalisering kan vara en av vägarna att få ner transportsektorns utsläpp ordentligt. Och transportsektorns miljöbelastning överhuvudtaget. Så ni också är där ute i bygderna välkomna till det här webbinariet. Vi kommer att ha tre inledningar här, men den som ska hålla i det här, det är Peter Fritzson som har varit med och jobbat fram den här rapporten och som jag jobbat som professor vid Linköpings universitet. Varmt välkommen, Peter. Ja, tack Torbjörn för de inledande orden och välkomsten. Jag heter Peter Fritzson och ska då presentera lite kortfattat vad vi i Klimatriksdagens transportutskott har jobbat med. Och som sagt så är vi en grupp på 6 personer. Jag kan ju avslöja att Roger har gjort det mesta skrivandet, men vi har gjort viktiga bidrag allihop. Och vi står i bokstavsordning utan att Roger då. Då kan vi ta nästa. Och sen har vi inbjudna 3 experter på det här området. Henrik Ny som är associate professor vid institutionen strategisk hållbar utveckling vid Blekinge tekniska högskola. Och vi har John Hultén som är föreståndare för K2 nationellt kunskapscentrum för kollektivtrafik i Lund. Han är med via länk. Och sen har vi Carolina Isaksson, seniorforskare vid VTI och också ordförande i rådgivande kommittén för CRS, Centrum för forskning om hållbar samhällsförändring vid Karlstads universitet. Varmt välkomna. Jag tror det blir speciellt intressant med kombination av det här arbetet vi har gjort i Klimatriksdagens transportutskott och experterna här som dels kommer att ha egna presentationer men sen öppna för frågor och diskussioner under andra halvan av seminariet. Och som sagt så rapporten finns sedan några veckor tillbaka även publicerad online på Linköping University Press rapportserie. Kan vi ta nästa? Ja, vad vi vill framhålla i den här rapporten är ett systemperspektiv på mobilitet och transporter. Ja, vi säger att det är ett nytt synsätt, det kanske inte helt nytt, men det är i alla fall nytt jämfört med det traditionella prognosstyrda där man bara styr fram rådande trender utan någon som helst tanke på vad som behövs egentligen och vad det har för konsekvenser. Och det innebär det här systemperspektivet att utbud och åtgärder ska samordnas och stödjas i relation till samhällsnytta
till exempel tillgänglighet, rättvisa, minskad klimatpåverkan, hälsa, miljö och så vidare. Sådana viktiga faktorer. Och sen hävdar vi då att en inriktning bör vara att transportsektorn ska utgå från de här målen och styra då med hänsyn till tillgänglig utsläppsbudget på koldioxid. Om vi ska nå Parisavtalet i någon mån så har vi en ganska begränsad mängd utsläpp kvar. Och som vi kan släppa ut. Ta nästa. Så att från fokus på transporten i sig då till människors mobilitet och tillgänglighet, det är ju det som ska styra behovet av transport. Och det betyder att vi ska försöka minska trafikarbetet både på vägarna och i luften. Det är det snabbaste sättet att få ner utsläppen. Sen får vi också göra tekniska förändringar och ombyggnader. Det tar ju en viss tid. Och målet här är då en klimatneutral transportsektor 2035. Där vi prioriterar närhet och tillgänglighet till service, affärer, arbetsplatser, kultur och rekreation. Det är sånt som styr våra transporter. Nästa. Ja, det var en innan. Ja, du kan klicka fram den första punkten där. Som sagt så bör mobilitet och transport bli integrerat med samhällsplaneringen. Nästa punkt. Och i och med att det är ganska kort till att åtgärda det här så måste vi ha rätt så snabba åtgärder. Det är inte så långt kvar till 2035, det är faktiskt bara 13 år. Så vi måste då försöka ändra på mobilitetsmönstret. Vi vill integrera mobilitet och transport i samhällsplaneringen och styra efter tillgänglighet och behov. Nästa punkt. Visionen. Så att för att minska biltrafiken krävs investeringar. Och ja, dels investeringar i själva bilar och överföring till tåg och annat, cykel- och kollektivtrafik, snabb elektrifiering. Och vi vill då förbjuda nyförsäljning av fossildrivna fordon från 2025. Det kan ju tyckas rätt så skarpt, men det visar sig att det räcker inte ens det. Men det är inte helt orealistiskt. Om man tittar på Norge så kommer det inträffa i Norge. Och de har redan ett beslut på detta. Och i Sverige har vi ändå uppnått drygt 50% laddbara fordon i nyförsäljningen redan nu. Och därför det krävs investeringar i järnväg, kollektivtrafik, laddinfrastruktur och bredband. Och vi behöver göra dem mycket snart då. Så att de får effekt fram till 2035. Och visionen 2035 då är att vi vill ha ett samordnande digitalt system för differentierade priser på användning av väg som ersätter då drivmedelsskatterna. Och det här kan ju vara kanske gratis på landsbygden och kosta mer pengar i storstäder. Och detta kan då finansiera långsiktigt kollektivtrafiken. Sen även en koldioxidbudget på regional nivå så att det kan drivas av länsstyrelserna och göra lokala åtgärder i områdena. Och trots de här åtgärderna så kommer vi inte nå netto noll utsläpp 2035. Men vi kan komma ganska nära. Jag ska se om det var en punkt till, ja. Så att 2035 kan vi faktiskt nå netto noll för just personbilarna och nästan för lastbilar också. Lastbilar har ju lite snabbare omsättning för de körs ju ganska hårt och byts lite snabbare. Om man då även lägger till ombyggnad för eldrift på kvarvarande fossilbilar. Varför har vi då valt det här 2035?
Ja, det beror ju på arbete av de forskare som jobbar, Kevin Andersson som jobbar med koldioxidbudgetar, och han är professor både i Uppsala och i Storbritannien. Och visar att då, om man siktar på en uppvärmning av 1,7 grader och fördelar koldioxidbudgeten någorlunda rättvist över världen, så skulle man då med användning av Sveriges utsläppsbudget kunna nå det här. Så det är inte plockat ur luften. Så att då, här ser vi då att digitaliseringen har en central roll. Så att vi kan använda det för att ändra ett mobilitetsmönster. Vi har redan sett under pandemin att folk kan jobba hemma mer, då slipper de ju pendla, det blir lite mindre utsläpp. Och det här seminariet följs ju till exempel online av 50 personer som slapp att resa hit. Så att fortsätta med det då, och sen bör ju bredbandet då ha nationell täckning. Det har ju kanske nästan nationellt, men inte riktigt. Och även e-handel. Vi behöver strategi för att optimera transporter. E-handeln har ju ökat och det kör en massa lätta lastbilar fram och tillbaka på gatorna. Det här kan nog optimeras lite bättre. Här ser vi en bild på reduktionspliktens konsekvenser för biogena utsläpp. Så att det finns två scenarier. Det är två grupper av staplar, dels de här som är gula och gråa och så vidare. Och sen de som är lite snedsträckare här. Det är två grupper av staplar som står intill varandra. Och jag ska se på förklaringen där. Så att då ser vi att det blir lite mindre utsläpp med reduktionsplikt. Sen är det ett problem med reduktionsplikt att man ersätter fossila utsläpp med biogena utsläpp. Och det är ju koldioxider också. Produktionen av biodrivmedel orsakar också utsläpp. Så det pågår ju en diskussion hur mycket man egentligen tjänar på det här med biodrivmedel. Om man gör biodrivmedel av avfall, restprodukter i en mindre skala, så kan det ju var riktigt bra, men om man gör storskaligt så kan man orsaka nya utsläpp. Men det blir en senare fråga. Ta nästa. Här ser vi de olika transportmedlen tillsammans. Och då ser vi ner till då väg och järnväg. De går ner, men inte till noll här, för vi har inte räknat med ombyggnad och fossilbilar i den här beräkningen. Sen har vi det gula, arbetsmaskiner, alla kategorier, det går ner rätt så kraftigt beroende på att vi ser en snabbare omsättning där med teknisk utveckling och användning. Utrikes sjöfart ser vi väldigt lite förändring. Det är helt enkelt svårt att ersätta fossilbränslen, men det kanske går att åstadkomma något mer med användning av vätgas och så. Sen har vi utrikesflyg. Där händer heller inte så det hemskt mycket. Vi tror inte på att elflyget får så stor genomslag. Elflyg är egentligen bara småflygplan som flyger korta sträckor. Och nästan alla flygutsläpp som svenskarna gör, det är utrikesflyg. Det är de långa flygningarna. Det är väl bara 5% av flygningarna som är inrikes. De kan ju ersättas med tåg, de flesta. Då kan vi ta nästa. Då kommer vi in på flygandet där. Vad kan vi göra åt flygandet? Som är ju lite knepigt. Speciellt som det är populärt att flyga. Vi kan överföra resor från flyg till järnväg. Det går ju väldigt bra inom Sverige. Det går i viss utsträckning till Europa. Vi är flera som har åkt konferensresor till Europa, men då måste man ju planera lite mer tid och samordna flyg och järnväg. Sen agera inom EU för att internationellt för skatt på flygbränsle. Nu är det ju faktiskt förbjudet enligt internationella överenskommelser att beskatta bränsle. Man får inte heller beskatta utsläppen, för de är ju liksom
kopplade till bränslet. Så det enda man kan göra just nu är att höja flygskatten på flygstolarna. Och det är inte alla som vet som kritiserar flygstolskatten. Men det pågår en del diskussioner i internationella sammanhang. Men det är ju väldigt trögt och väldigt motstånd från flygbranschen att göra någonting. Man kan göra progressiva biljettpris vid återkommande flygningar. De som flyger väldigt mycket, de kanske skulle kunna betala lite mer än de som bara flyger någon enstaka gång. Och vi tycker att klimatpåverkan ska finnas i all reklam och att flygreklam ska till och med förbjudas rätt så snart. Om jag minns rätt så diskuterar man det i länder som Frankrike till exempel. De ligger lite före oss där. Så vad har vi nästa? Om det var slut nu kanske. Mm. Då var min lilla presentation slut där och då hälsar jag Henrik Ny välkommen att fortsätta. Ja, det bara kolla så att micken funkar och så. Ja. Kul att vara här. Henrik Ny heter jag alltså. Det stod innan att jag är associate professor, som det så fint heter, men jag är hållbarhetsforskare vid Blekinge Tekniska Högskola. Och anledningen till att jag åker 5 timmar med tåg för att komma hit, det är alltså att jag vill vara här och prata hållbara transporter med er. Och det gör man ibland, men jag har inte åkt i Stockholm sedan innan pandemin faktiskt. Så för det mesta jobbar vi på distans. Jag har en kollega här, Martin, var sitter du någonstans? Där. Som sitter i Stockholm i stort sett hela tiden. Och vi jobbar väldigt intensivt varje dag nu med hållbara transporter och så. Så det kan man också göra. Det är det som driver mig att på något sätt kunna bidra till det här, att vi kan ställa om snabbt. Och det är också det som har gjort att jag startade en grupp på Blekinge Tekniska Högskola för nästan 10 år sedan som fokuserar på transport och energiomställning. Och vår huvudfråga är just den, hur kan vi få till en snabb omställning? Och jag får också nämna, jag har pratat med Peter bland annat om det här innan, att vi har ju under ganska lång tid jobbat med olika omställningsprojekt och vi skrev faktiskt en rapport för 5 år sedan, så jag var med och det finns alltså på riktigt. Det gör också att den är besläktad med den här rapporten. Man kan säga att den här rapporten som vi tittar på idag, den tar ju hela transportsektorn. Vi tittade på vägtrafiken, det var det vi fokuserade på i vår rapport. Sen kan vi säga att vi på vissa sätt har gått lite djupare, men inte lika brett, om ni är med vad jag menar där. Så vi gjorde en djupstudie på en del tidigare, och här är en bredd, så håller vi på att jobba på djupet, på bredden nu kan man säga. Det är där vi är just nu. Det vill säga att vi jobbar just nu med ett omställningsprojekt där vi tittar på olika lösningar bredare. Vi ska ta hela det regionala transportsystemet i Blekinge som exempel då. Och det är väldigt bra för oss också att kunna komma hit och få inspiration, olika lösningar som har tagits upp här. Och en del har vi lagt till kanske, och en del hittar vi här som vi kan ta med oss. Så det är jättebra. Och jag kan också nämna det att i bakgrunden till vårt arbete då så har vi det här metodiken med strategisk hållbar utveckling som vi har driver vid vår avdelning på BTH då. Och det bygger på det naturliga stegets metodik. Man kommer kanske ihåg på 90-talet att Carl-Henrik Robert, han hade en satsning kring som kallades det naturliga steget. Och han har ju fortsatt på olika håll i akademin. Det var faktiskt så att jag fick chansen att jobba med honom som handledare sedan 2003 ungefär. När jag skulle doktorera. Så vi har jobbat. Och sen tog jag intryck av det här så har jag tillämpat det då på transportsektorn. Och anledningen till att jag pratar så mycket om mig själv här nu, det är inte att jag vill förhärliga mig själv kanske, utan bara så att ni ska förstå varifrån jag kommer när jag har synpunkter. Hur har jag då läst den här rapporten?
Jo, jag tänkte, jag försökte ha ett par olika perspektiv på den. Så att, ja, så att man kan jämföra på ett någorlunda systematiskt sätt. Just det här med systemperspektiv tycker jag är väldigt viktigt. Och ofta så missar man det. Att man kanske tittar på en sak i taget. Att, och då missar man hur de här sakerna hänger ihop. Om vi till exempel ska lösa drivmedelsproblemen med bara biobränsle, då kan vi få det problemet som Peter pratade om, att då kanske vi får följdeffekter, andra utsläpp, då kanske inte den här nya koldioxiden som kommer då hinner tas upp igen för kanske 10-20 år framåt. Så då får vi ett sånt problem. Det är brist på systemtänk där kanske. Men då, å andra sidan så kan man, som Peter också var inne på, kanske välja en annan typ av biobränslen som hinner tas upp eller avfall och sånt. Och då får man se lite bredare. Och sen kan man ju också gå ännu längre och titta på hur hänger transportsektorn ihop med andra sektorer. Så att byggsektorn och transportsektorn och energisektorn, hur hänger de ihop? Det jobbar vi också med, kan man säga. Jag och Martin har gjort en rapport just kring det här med hur man kopplar ihop byggnader, transportsystem och fordon då, eller byggnad, transportsystem och energi i framtiden. Via IT-lösningar som du var inne på här, så kan man ju då få det här lite tydligare. Så systemperspektiv är viktigt. Och sen har vi också en annan. Vi såg ju att ni jobbar med fyrstegsprincipen, som ju handlar om att i princip, alltså, det har vi inte berättat här, men när åtgärderna ska presenteras så kan man enligt fyrstegsprincipen ställa upp dem så att först tar man sånt som man inte behöver göra några stora investeringar, utan bara ändra i befintligt system. Det är det första. Och sen så går man lite längre och bygger om. Alltså, jag kommer inte ihåg exakt skillnaden mellan ettan och tvåan, men trean är att bygga om och fyran är att bygga nytt då. Så att det är först när man har testat allting annat som man bygger något nytt. Ja, det är fysiksprincipen. Det är jättebra. Så vi har en annan princip som vi går efter när vi har lagt upp våra åtgärder då, som jämförelse. Vi har ju, och det påminner faktiskt om vad ni har gjort också. Så det gillar jag. Att man går från grundorsakerna bakom transportsystemet. Alltså, vad är det som driver att det sker en förändring av transportsystemet, får jag. Så då kan det vara ekonomiska faktorer, tillväxt till exempel i samhället. Det kan vara att vi flyttar från stad till land, eller från land till stad och så här. Och det kan vara många saker. Så det är grundorsaker. Sen så kommer ju då förändringarna i transportsystemet, som ju handlar om hur vi åker och vilka typer av transporter vi har. Och sen sista delen är ju det här tredje, effekterna, hållbarhetseffekterna. Så alla de bitarna tänkte jag tittar vi på också. Det första var alltså systemperspektiv, det andra var att gå från orsak till verkan. Och sen har jag också, vill jag slå ett slag för det här som ni jobbar med backcasting, i motsats till prognosstyrning då. Att fördelen med, som är bra med det, är ju att istället för att fråga oss vart är vi på väg, så frågar vi oss vad vill vi komma och hur kan vi ta oss dit, vilket är mycket mer konstruktivt egentligen då. Och det gillar vi också, för det är precis så vi vill jobba också. Nej, men om man då tittar på det här det finns ju också en annan viktig poäng som ni tar upp i rapporten. Ni pratar om att det ska vara med människan i centrum. Det vill säga, ni tittar inte bara på koldioxid. Ni tittar också på den sociala sidan. Och det tycker jag är viktigt. Och det kan man också se genom rapporten. Att ni lyfter upp de olika tillgänglighet och rättvisa och sådant också i transportsystemet. Så att det ska inte bara vara vissa som har tillgång till det här, utan vi ska försöka få en bred tillgänglighet och så till exempel. Så det gillar vi också. Så är det så här, när vi tittar på hållbarhet då till exempel. Vi jobbar ju efter en
principdefinition, principer för hållbarhet som vi då, de utvecklas ju efterhand, men vi använder dem i våra projekt och vi har en viss metodik kring det, backcasting. Men när ni då tittar på, jag vet att ni har räknat på CO2-utsläpp och så, och även alltså klimatutsläpp. Har ni också räknat på de andra bitarna eller, och kostnadsbilden och sådär? Kan ni berätta lite om det kanske? Jag vet att ni tar med det i rapporten, ni pratar om det. Men finns det också beräkningar där eller är det någonting som kommer senare? Ja, vi har nog inte räknat så mycket på kostnader. Vi har räknat på utsläpp. Vi har också räknat på förändringar i fordonsflotta och sådär. Mm. Och mängd bränsle av olika typer som går åt. Mm. Just. Kostnader, ja, mm. Det beror lite på politik och annat. Ja, precis. Nej, det håller jag med om. Och vi gjorde ju likadant. Att man får göra mycket antaganden. Ska man räkna på kostnader så kan man nästan komma fram till vad man vill, beroende på vilket antal man gör. Så det är nog bra att ha en annan utgångspunkt. Men sen så kanske, sen så inser ju vi också att i det arbete vi gör nu så kommer vi bli tvungna att komma fram till en kostnadsbild så småningom. Så det kan vi kanske samarbeta kring här framöver. Systemperspektivet finns ju där. Ni har jobbat med systemanalys också. Jag känner ju Peter sen tidigare. Jag vet att du jobbar med det här Modellica och ni har jobbat med den här systemen. För de som är i publiken här nu så, när jag säger systemanalys så brukar vi prata om att orsak och verkan. Alltså att det finns hur saker hänger ihop helt enkelt. Och då är det så att när man tittar på transportsystemförändring så kan man se vad beror det på? Så börjar man leta sig tillbaka och hitta orsaker. Och sen så, vad beror det på? Och så går man vidare. Och har man det här så är det mycket lättare att försöka hitta åtgärder. Då kan man ändra på de här orsakerna sen. Så det vi jobbar med systemanalys. Och ni har ju modellerat också. Och en sak där som vi diskuterade på telefon var ju det här med när man gör modeller av fordonsflottan till exempel så har det ganska stor betydelse med fördröjningen och sånt. Och jag tror att ni hade delvis hittat på det, Peter. Det var... Det kanske du kan säga något också. Fördröjningen, alltså att om det är någon som vet hur länge en bil är på marknaden idag från att den köps. Det är någon som vet ungefär hur länge en bil finns kvar innan den skrotas. 15 år. Ja, 17 brukar vara någon sorts, men den här, ja. Jo, vi har gjort två uppsättningar av beräkningar. Lars har gjort beräkningar ganska avancerande med Excel. Mm. Jag själv, ihop med några till, har gjort beräkningar med systemdynamik och det ekvationsbaserade språket Modellica. Mm. Och Lars håller reda på lite när bilarna tillverkare, så han liksom, det var det du var inne på. Ja. I och med att bilar har blivit lite bränslesnålare över tiden. Mm. I vår modell så tog jag beslutet att inte ta med just den faktorn. Jag tyckte den var ganska liten och det var enklare, viktigare att ha en något enklare modell. Man kan se här då vad har hänt på sistone? Jo, folk har blivit till suvar. Och det innebär att även om det blir lite bränslesnålare så blir de tyngre. Och sen nu har vi elektrifiering också. Då kanske inte fossilbilstillverkarna bryr sig så mycket om fossilmotorerna längre. Utan de satsar mer på elektrifiering. Så det är en massa antaganden. Mm. Och dessutom finns det väldigt mycket antaganden om hur snabbt det ska gå och som är tagna mer eller mindre ur luften med goda gissningar skulle jag vilja säga. Vi har försökt vara ganska realistiska men det är väldigt mycket osäkerheter. Mm. Så då tyckte jag den detaljen inte var så viktig. Nej, det beror helt på vilket mål man har och så, vad som blir viktigt och så, vad man får mål med uppgiften och så. Men
I vårt fall så var det ganska viktigt, det visade sig, vi räknade inte på olika sätt, med hur snabbt omställningen i bilflottan kan ske då. Vi såg ju, och ni pratade ju också om det, behovet av att konvertera bilar till exempel. Det är ju just för att om man inte gör det så tar det ju tid innan de naturligt försvinner. Så vi kommer att bli tvungna att göra en del sådana grejer, skrota gamla kanske och konvertera och så också. Men det är bra. Ja, jag tänker att runda av där, för det börjar bli tidigt. Och jag finns ju kvar och jag har flera frågor som vi säkert kan diskutera sen. Som sagt, jag håller helt med om att det behövs verkligen konkreta åtgärder som kan sättas igång nu, för det är oerhört bråttom. Och som ni märker också så omvärlden kan ju ställa till det väldigt mycket. Vi har haft en pandemi som ställer allt på ända. Och nu har vi ett krig, ett energikrig kan man till och med säga i Europa, som påverkar allting här väldigt mycket. Och sen har vi ett val, och då kanske det kommer en annan politik efter valet och så vidare. Det har också lett oss till att fokusera väldigt mycket, alltså inte så mycket på den senaste färdplanen, utan snarare på färdplansplanerandet. Alltså det är det vi fokuserar på nu, så att man ska kunna planera om och komma nytt igen. Alltså, och då bygger vi ett IT-verktyg som man ska kunna använda för att göra och uppdatera färdplanen också. Så det kämpar vi med just nu i det här projektet då, som heter Roadmapper då, kan jag avsluta med. Och ja, men jag kanske får återkomma sen. Tack för möjligheten att få kommentera. Tack. Jag vill bläddra fram till en bit som jag missade här lite snabbt. Jo, det är ju de här fyra scenarierna. Som ni ser så, om vi bara har gradvis elektrifiering, så har vi utsläpp kvar vid 2035. Om vi förbjuder nya fossilbilar så har vi fortfarande utsläpp kvar, lite mindre. Och om vi fördubblar kollektivtrafiken och cyklar mer så har vi något mindre utsläpp, men det är fortfarande en hel del kvar. Så först när vi bygger om med kvarvarande bilar, ungefär 5% av dem per år, till eldrift, går vi ner till noll. Så det behövs väldigt mycket åtgärder. Ja, då hälsar vi Jan Hultén välkommen. Han är med online. Så vi ska väl snart få se honom här. Vi på skärmen där, ja. Välkommen Jan. Tack så mycket för det. Nu ser jag fortfarande dina bilder här, men kanske... Snart ska väl dina bilder. Stort tack för inbjudan. Jan Hultén heter jag. Jag är föreståndare för någonting som heter K2, Nationellt kunskapscenter för kollektivtrafik. Och det vi gör är att bedriva forskning och utbildning om just kollektivtrafik som ett medel för hållbara städer och regioner. Och det gör vi i ett samarbete, partnerskap, som består av flera forskningsorganisationer och de tre storstadsregionerna. Och det jag ska göra här idag, det är att inte så mycket kommentera den här rapporten på det sättet som ni precis har hört, utan mer kanske göra ett kommentar, ett inspel genom att presentera ett närbesläktat initiativ och ett närbesläktat arbete som vi har bedrivit här under det senaste året. Och då ser jag här att jag inte kan dela bilder, vilket jag vill informera om att jag skulle kunna göra. Så. Får någon gärna konfirmera här att bilderna syns? De syns. Han ser inte oss. Ja, vad härligt. Toppen. Nej, men det var ju som så att under pandemin så stod ju kollektivtrafiken i en rätt så prekär situation. Man tappade väldigt mycket resenärer. Det var lite av en panikstämning. Både resenärerna och intäkterna tynade bort. Men det innebar också att det fanns ett fönster för att börja diskutera nya idéer, nya tankar. Och med det som utgångspunkt så drog vi igång ett arbete som kallades Rådslaget för en hållbar omstart, och som nu har resulterat i
någonting som vi då kallar för framtidens kollektiva mobilitet. Och det vi har gjort är att samla ett 80-tal experter ifrån kollektivtrafiken, ifrån nya typer av mobilitetstjänster, från stadsplanering, från forskning, för att liksom skapa en gemensam bild av var vi står idag, vart vi vill och hur vi kan ta oss dit. Med det som utgångspunkt så har vi landat i ett antal idéer och tankar som vi försöker nu då presentera på lite olika sätt och som ansluter ganska mycket till det som vi har hört tidigare om här på seminariet. En utgångspunkt för oss, precis som vi precis har hört, handlar ju väldigt mycket om klimatutmaningen och att vi ska nå våra klimatmål. Och som vi precis såg och som många andra också har visat, bland annat IPCC som har tagit fram det här diagrammet, visar ju att elektrifieringen av våra fordon och mer energieffektiva fordon, det är jätteviktigt. Det tar oss en bit på vägen, men det tar oss inte hela vägen fram. Vi måste jobba med andra typer av åtgärder också. Och vi måste nyttja den fulla potentialen i kollektivtrafiken, i andra former av delad mobilitet, i att utveckla vår samhällsplanering, distansarbete och aktiv mobilitet. Och för att kunna göra det här så är vi övertygade om att vi kan inte bara fortsätta att göra mer av det vi redan har gjort. Vi måste tänka nytt, vi måste tänka annorlunda. Och vi såg ju också under pandemin att det faktiskt går att påverka människors resvanor. Det går att komma fram med nya lösningar. Mobilitet, det handlar ju väldigt mycket om att skapa tillgänglighet. Alltså mobiliteten i sig är ju inte det vi är ute efter, utan det är ju den tillgänglighet som mobiliteten kan skapa, alltså rörligheten kan skapa. Tillgänglighet till jobb, till skola, till kultur, natur, gemenskap och så vidare. Alltså sånt som vi upplever som skapar värde både för oss som individer och också för samhället i stort. Och traditionellt så har vi skapat den här tillgängligheten väldigt mycket med en norm som har koncentrerats kring den privata bilen. Det har varit den privata bilen som har skapat den här tillgängligheten, som har skapat den här friheten som mobiliteten förknippas med. Och vi är övertygade om vi ska få till en förändring och en ny väg framåt, så måste vi tänka i andra banor. Vi behöver omfokusera med mer fokus på den aktiva mobiliteten mot mer av icke-resande eller då resfri tillgänglighet, men också att fullt ut tillvarata den potential som finns i de delade transporttjänsterna. Och då tror vi att man behöver tillvarata kombinationen och integrationen mellan de nya delade mobilitetstjänsterna och den etablerade kollektivtrafiken. Den etablerade kollektivtrafiken är väldigt resurseffektiv i att flytta många människor på ett attraktivt sätt. Men den behöver kompletteras och integreras med de nya mobilitetstjänsterna som ofta är mer flexibla och som kan erbjuda mer individanpassade tjänster. Och det här giftermålet, eller den här integrationen mellan det nya och det etablerade, som vi kallar då för framtidens kollektiva mobilitet. Vad som vi tror är väldigt viktigt då för att man ska lyckas att röra sig i en ny riktning, det är inte bara att kasta ur sig en massa pilotprojekt och demonstrationsanläggningar och så vidare. Det har vi hållit på med nu under ganska många år. Ofta med en ganska så hög förväntan på vad ny teknik ska kunna hjälpa oss med i det här sammanhanget. Vi tror att vi måste bottna det här på ett annat sätt. Vi måste bottna det i en idé och en vision om vad vi vill med framtiden. Och vi har valt att kalla det för ett förändrat samhällskontrakt. Det finns ju ett samhällskontrakt idag
som berättar för oss medborgare att vi i princip kan resa vart vi vill, när vi vill, så länge vi har tillgång till en egen bil eller ett eget fordon. Och vi menar att det här samhällskontraktet, det behöver förändras, det behöver förnyas utifrån att alla på rimlig tid och till rimlig kostnad ska kunna ta sig till alla platser i städerna och till viktiga platser utanför städerna utan att behöva äga ett eget fordon. Om man formulerar ett sådant samhällskontrakt så behöver man göra saker på ett annat sätt än vad vi gjort historiskt och vad vi fortfarande gör idag. För att vi ska kunna röra oss i sån här riktning så har vi tagit fram ett förslag till en innovationsagenda. Och det är 5 stycken punkter som vi vill särskilt trycka på som vi tror är viktiga första steg för att vi ska kunna röra oss i sån här riktning. Det första, det handlar om att vi behöver omdefiniera kollektivtrafikens roll. Vi behöver omdefiniera och öppna upp synen på vad kollektivtrafik är. Och vi behöver framförallt ge bredare uppdrag och ett bredare ansvar till det som idag kallas för regionala kollektivtrafikmyndigheter. Men de behöver ta ett bredare grepp som handlar om mer att köra bussar och tåg och ta ett bredare grepp för och ansvar för kollektiv mobilitet men också aktiv mobilitet och icke-resande. Och i det ansvaret så måste man också börja jobba mer med att integrera olika typer av mobilitetstjänster. Det finns ju någonting som kallas för mobilitet som tjänst som handlar mycket om att man ska på ett, liksom, kunna använda olika typer av mobilitetslösningar i till exempel en stad. Men det där har liksom inte lyft och det beror mycket på att man inte har tagit in det och gjort det till en kärnverksamhet i de regionala kollektivtrafikmyndigheterna. Och det tror vi att det är liksom ett viktigt steg man måste ta. Ett annat område handlar om att förändra formerna för organisation och finansiering. Vi har idag ett ansvar för de här frågorna som ligger väldigt mycket på lokal och regional nivå. Men det saknas i stor utsträckning en nationellt tryck och en nationell vilja att driva på de här frågorna. Och det saknas också en långsiktig nationell finansiering som går bortom att bara finansiera infrastrukturåtgärder. Vi sitter väldigt mycket fast i en infrastrukturplanering och infrastrukturinvesteringar som etablerades på 50- och 60-talet. Och det är fortfarande så staten i väldigt stor utsträckning driver och använder sina resurser. Och där tror jag att det behövs ett nytt tänkande som breddar upp och också jobbar mer med mobilitetstjänsterna och tillgängligheten på andra sätt än bara infrastruktur. Vi behöver också tillvarata de nya resevanor som faktiskt vi ser växa fram och som vi inte minst såg under pandemin. Och att det finns möjligheter att etablera nya och mer datadrivna arbetssätt som också gör att vi kan skapa mer individanpassade tjänster även när vi reser tillsammans med andra. Och där finns det oerhört stora potential att nyttja den digitala tekniken. Sen handlar det transporter och mobilitet alltid om det finns alltid en dimension av det fysiska rummet. Och här menar vi att vi behöver också omprioritera hur gaturummet ser ut idag. Gaturummet är väldigt ofta format med bilen som norm. Andra färdsätt har fått liksom lite grann trängas ut i gaturummets kanter. Och vi tror att man måste tänka om, man måste nyttja den teknik som finns för att faktiskt kunna prioritera i tid och rum på ett annat sätt än vi gör idag. Vi behöver mer av ett barnperspektiv i vår stadsplanering som lyfter fram andra värden än bara förflyttningar och mobilitet. Och det femte området som vi tror är oerhört viktigt nu för att kunna ta steg i den här riktningen. Det handlar om att utveckla pris- och betalstrategier för kollektiv mobilitet. Alltså inte för ett mobilitetsområde i taget. Utan det måste finnas en pris- och betalstrategi som möjliggör ett sömlöst resande. Där man enkelt kan förflytta sig från bussen till lånecykeln till elsparkcykeln.
till den delade bilen och var det varamånde. Och det tror vi är oerhört centralt för att kunna liksom, få till en rejäl förflyttning. Så, det finns någon form av elefant i rummet här och som kan handla om att det här låter väldigt dyrt. Det kommer att kosta mycket för skattebetalarna. Vem ska öppna plånboken? Självklart är det så att om vi ska ställa om vårt transportsystem så kommer det att kosta. Det kommer att kräva resurser. Men det är ju så att det kommer att kosta och kräva väldigt mycket resurser att göra mer av det vi redan gör idag. Att fortsätta på den inslagna vägen är ju inte heller gratis utan långt därifrån. Och vi tror att de här kollektiva mobilitetstjänsterna, om vi premierar mer utav delade lösningar som är efterfrågestyrda, där vi premierar mer utav mikromobilitet på korta avstånd till exempel, och mer efterfrågestyrt där det är liten efterfrågan, så kan man också skapa kostnadseffektivitet i detta. Så, jag tänkte sluta där och tacka så mycket för att ni har lyssnat och jag hoppas att det här kan inspirera de tankar som också drivs inom ramen för klimatriksdagen. Tack Jan. Jag tänkte passa på medan du är kvar Jan att innan vi går in på den allmänna frågestunden så var det ett par frågor i chatten som är direkt riktade till dig, om du kunde kort bara ta dem på en gång. Den första frågan är, vad menas med active mobility? Det var ett begrepp du använde. Och den andra var, det här, är mobilitet ett överordnat värde? Eller du sa tillgänglighet, pratade om som ett överordnat värde, men är mobilitet ett överordnat med värde, eller finns det vinster med att minska behovet av mobilitet? Vill du kommentera dem kort, annars kan vi komma tillbaka till en längre diskussion i frågestunden. Nej, men det tar jag på uppstuds här, inga problem. Aktiv mobilitet är helt enkelt, om vi ska göra det väldigt enkelt, det är gång och cykel. Alltså färdsätt där man använder sin egen kropp för att förflytta sig. Den andra frågan är jätterelevant och väldigt bra. Jag tror ju att mobilitet, som jag sa, det har inget egenvärde, utan det handlar om att skapa tillgänglighet. Men den tillgänglighet som för att skapa tillgänglighet så behöver vi ibland förflytta oss. Och det finns en frihet kopplat till att man faktiskt kan förflytta sig till olika platser. Men man ska också komma ihåg att det finns en dimension av frihet av att inte behöva förflytta sig. Och det tror jag också att vi ska lyfta upp mer, att friheten från att behöva förflytta sig till olika platser är också väldigt viktig. Och därför är det här med resfri tillgänglighet väldigt centralt och någonting som vi kan jobba mycket, mycket mer med. Och vi har ju också sett under pandemin vilken potential det faktiskt har om vi får till den typen av lösningar på bred front. Så jag håller helt med, mobilitet är inget överordnat värde. Men jag tror samtidigt att i vårt samhälle och de sociala aspekter som handlar mycket om att vi ändå vill träffa andra människor och göra saker tillsammans, så kommer mobilitet alltid att behövas, men kanske inte lika mycket som idag. Tack, då kanske vi lämnar över till Peter igen. Nu lämnar vi över till Carolina som kommer att presentera. Hon, Carolina Isaksson, är från Väg- och trafikinstitutet, forskare där. Varsågod. Tack så mycket. Jag tänkte att jag ska bara ställa min klocka här, för att jag brukar prata lite för länge. Ja. Jo, jag heter Carolina Isaksson och jag är forskare på VTI, som Peter sa, och har också koppling till KTH, urbana och regionala studier. Bakgrund i Linköping för ganska många år sedan nu. Och jag blev ombedd att prata utifrån två teman egentligen, två frågor. Det första är, vad krävs för en transformation av transportsektorn, och har politiken eller den offentliga sektorn förmåga att genomföra förslagen i mobilitetsrapporten? Så att jag har förberett mina 15 minuter här utifrån de två temana. Och jag kommer att hålla mig på en ganska övergripande nivå. Jag ska först säga något om vad transformation handlar om, som jag förstår det, och också stanna upp vid begreppet transformativ kapacitet. Så ni får stå ut med lite teoretiska definitioner.
Och sen så tänkte jag att jag skulle kommentera lite mer specifikt några saker i rapporten eller knyta an till rapportens innehåll och landa i frågan om den offentliga sektorns förmåga att genomföra den här typen av förslag så som jag utifrån min erfarenhet i min forskning. Och som jag sa så är jag statsvetare från början och jag har forskat i ungefär 20 år drygt sedan jag disputerade på tema teknik och social förändring i Linköping åt att forska på olika sätt om omställningsfrågor, hur man kan få med klimatperspektiv eller andra hållbarhetsfrågor i olika typer av politik, planering och beslutsfattande på både lokal, regional och nationell nivå och med allt mycket större fokus på transport kan man säga sedan jag började på VTI då för ganska många år sedan. Du kan klicka på nästa bild. Det här är egentligen bara en mer textbaserad illustration av det som John Hultén sa. Vi citerar samma IPCC-rapport här. Och det här handlar ju om vad transformation är och också att transformation är det som enligt i stort sett liksom, merparten av all klimat- och hållbarhetsinriktad forskning behövs. Bland annat på transportområdet och inom många sektorer. Ordet transformation används ganska ofta idag och det är viktigt tycker jag att betona att det är något annat än bara liksom vanlig förändring. Transformation handlar om en mycket mer djup och genomgripande förändring. Det handlar om någonting annat än att dutta på ytan och liksom finjustera det befintliga samhället och dess strukturer. Som man brukar framhålla i transformationsforskning så handlar det också om en inre transformation. Det vill säga att vi också behöver förändra de normer och värderingar som liksom ligger till grund för den politik vi har idag och även våra vägval som individer. Så det handlar om förändring av idéer och tankesystem och normer och värderingar också. Men idag har vi ett transportpolitiskt samtal som är ganska icke-transformativt som jag uppfattar det. IPCC återkommer till bland annat att det handlar såklart så är det viktigt att prata om energikällor, teknikutveckling. Men vi behöver också prata om beteendeförändring och de efterfrågar en annan typ av handlingsinriktningar för framtiden. Nästa bild. Sen har jag då och mina kollegor, bland annat så jobbar jag med Anders Gullberg i ett forskningsprogram som heter Mr. Sams. Där intresserar vi oss för att förstå vad transformativ kapacitet skulle kunna handla om. Och det är så här att min forskning, det mesta jag har gjort har egentligen handlat om trögheter och motstånd mot förändring. För det är egentligen det man oftast stöter på när man forskar om förutsättningar att få med klimat- och hållbarhetsperspektiv. Alltså även om det finns väldigt högt ställda ambitioner som är faktiskt fattade med stor majoritet. När man liksom ska till ett mer operativt arbete så blir det ofta problem och det är ju för att nya, mer omställningsriktade idéer möter en etablerad och konventionell praktik och då blir det liksom friktion och det är ganska svårt för omställningsriktade idéer att få genomslag liksom på det stora hela även om vi ser element av omställningsriktade förslag och initiativ har sett ganska länge i transportforskningen. Vad är då transformativ kapacitet? Ja, det är ju liksom den förmågan som krävs för att driva, initiera och driva en omställning. Och det är många forskare som skriver om det här idag och en av dem är Katarina Hölscher, en tysk omställningsforskare. Och hon har sorterat upp det i egentligen på fler sätt än det här, men en sammanfattning av vad hon pekar på är viktigt är att för att processer ska kunna bli transformativa och att en transformativ kapacitet ska kunna utvecklas så behövs det liksom olika saker. Dels behövs det en insikt i vad som är ohållbart och som behöver förändras. Och det kallar hon unlocking, alltså någon sorts förmåga att låsa upp det som är för givet taget. Hon pratar också om transforming och det är då att den här förmågan och arbetet med att utveckla alternativ till det befintliga, att testa och lära, att synliggöra möjligheter. Och så betonar hon också att därtill behövs ju någon sorts orkestrerande förmåga. Och det handlar ju väldigt mycket om politiskt ledarskap, men också en sorts sammanhållande styrningsförmåga. Att till exempel formulera gemensamma mål, men också operativa strategier. Att kunna länka mellan olika beslutsnivåer och sektorer. Det handlar om politiska vägval och ledarskapsförmåga. Och
Då kan man ju fundera på vad finns för transformativ kapacitet i den transportpolicy och planering vi ser idag i Sverige. Det här har jag och mina kollegor skrivit om i en rapport som kom ut i december, januari någonting, på Naturvårdsverket. Där vi undersökte den nationella planeringen på, alltså Trafikverkets nationella infrastrukturplanering. Och konstaterade att det finns ju i dagens infrastrukturpolitik i Sverige, både liksom i de dokument som formuleras från riksdag och regering och Trafikverket, ganska mycket fokus på klimat och hållbar utveckling. Så att vi kan ju se om ni minns de här unlocking och transforming och orchestrating. Det finns ju ganska mycket av det här liksom, nästan någon sorts unlocking, att vi pekar på problemen återkommande. Vi ser ofta den här typen av illustrationer som ni ser till höger här, som är egentligen den här jag snott från klimaträttsutredningen som ligger på remiss nu. Men det är egentligen en bearbetning av Naturvårdsverkets statistik, som är liksom bara ännu en illustration av hur det går med att minska utsläppen från transportsektorn i Sverige. Och man kan se att ja, men det går åt rätt håll, men det går för långsamt. Så det här finns det väldigt stora insikter om idag. Men det saknas återkommande resonemang om vad skulle då en omställning liksom behöva handla om. Man kommer sällan längre än till problembilden och även då olika typer av ganska avgränsade, ofta teknikinriktade förslag och åtgärder. Det vill säga, vi vet väldigt mycket om gapet mellan mål och utfall, men det görs inte så mycket resonemang som verkligen på ett transformativt sätt då lyfter blicken och problematiserar bortom det befintliga transportsystemet. Vi hamnar gärna i de här ganska avgränsade förslagen om elektrifiering endast liksom som någon sorts universalverktyg, fast vi vet att det finns då. Där har vi ju koppling till det som du tog upp, Henrik. Alltså det finns ett saknas ofta systemperspektiv. Om vi ska elektrifiera hela transportsektorn så liksom blir det kanske problem någon annanstans, och det löser ju inte alla dagens hållbarhetsproblem. Så man kan väl bara säga att för att utveckla en stärkt transformativ kapacitet på transportområdet så behövs det mycket mer än det som gör idag. Vi har kanske kommit en första bit på vägen, att vi har kunskap om hur det ser ut, men vi har fortfarande mycket, mycket arbete att göra för att komma vidare. Och då tror jag att vi har hjälp av att tänka på vad transformation innebär och faktiskt stanna upp i det lite mer. Att det här liksom behovet av mycket större kreativitet i att utveckla förslag och åtgärder. Tänka bort om det vi tenderar att ta för givet. Till exempel de här i transportplaneringen idag återkommande antagandena om att snabbare restid är det som alla människor vill ha. Det kanske inte är att tjäna 5 minuter på en bilresa som är det viktiga, men det är ändå den idén som genomsyrar de tidsvärden som sätts när man gör analyser av vilka objekt som är samhällsekonomiskt lönsamma idag. Och som har varit uppe här innan så har ju faktiskt pandemin visat att det går att göra saker på andra sätt och så vidare. Men politiken har hittills i ganska hög grad duckat för de här djupare och svårare frågorna och den här rapporten, som man skulle kunna också ha som underlag för att ännu mer liksom börja skissera. Hur ska det här framtida samhället kunna se ut? Det framtida, det behöver ju göras liksom om redan 2030, inte så långt bort, och 2035 inte heller, så att säga. Men det är också så att du kan klicka igen förresten. Jo, precis, det här att ni trycker på behovet av snabba resultat, för det kan jag också känna som forskare inom det här området, att vi pratar om 2030 fortfarande som om det är så långt bort. Och det blir väldigt frustrerande när man också samtidigt, exempelvis den senaste nationella planen för transportinfrastruktur som har ett slutdatum långt bortom 2030, och där de transformativa idéerna fortfarande inte har fått genomslag. Vilket också handlar om politik, såklart politisk styrning. Så att sammantaget så är det en lista med väldigt intressanta åtgärder, tycker jag, som man kan jobba vidare utifrån och även kanske komplettera och diskutera väldigt mycket med andra politiska partier och så vidare. Frågan är då, för det jag blev ombedd att också säga något om det, kan politik och offentlig sektor ta hand om de här förslagen då och genomföra dem idag? Då kan du klicka igen. Jag tror att delvis så skulle man kunna det. Och
särskilt de initiativ som är lätt att plocka upp på lokal och regional nivå. Min bild när jag träffar transportplanerare till exempel i kommuner och regioner idag är att det finns liksom ett väldigt stort intresse för cykelåtgärder eller liksom förbättrade lokala logistiklösningar och så vidare. Så att jag tror att ganska mycket av det här är inte alls särskilt långt bort från de diskussioner som försiggår i kommuner och regioner. Sen vet vi också att många kommuner skulle behöva mer stöd och mer liksom kunskap, alltså hjälp att utveckla sina förslag kanske på det här området. För att små kommuner har ganska lite personal och så vidare. Men samtidigt så är det ju, det måste jag ju säga också, att det här är ju lite deppigt med hur transportplaneringen i stort, särskilt på nationell nivå, har svårt att ta till sig omställningsriktade idéer och förslag. Även där ska man ju skilja på, ska jag säga, om du tar Trafikverket så är det en väldigt stor myndighet och det finns väldigt många olika röster inom den myndigheten, vill jag då understryka. Så att det här får man ha med sig då. Men till exempel så är ju finansiering och ansvarsrelationer återkommande problem som försvårar idag för Trafikverket att ta sig an steg ett och två åtgärder. Exempelvis, som vi vet mycket om, som ni också nämner i rapporten. Det befintliga planeringsparadigmet, där vi liksom gärna fortsätter att planera transporter och infrastruktur på det sätt som vi alltid har gjort, är starkt fortsättningsvis. Och det bärs inte bara av individer, det ligger också i regelsystem för hur vägar och gator ska utformas. Det ligger i hur vi sätter tids, hur vi värderar tidsvinster. Det sitter i professionella synsätt eller liksom vilka kunskapstraditioner som finns på olika myndigheter och ja, både regionala och kommunala sammanhang. Det finns alltid en risk att nya förslag, hur intressanta och bra de än är, kanske bara blir ett tillägg till något befintligt. Så det handlar ju verkligen om att inte bara lägga till utan också se över vad behöver vi ta bort. Och det finns starka motkrafter mot omställningen. Det finns många som tjänar på ett fortsatt högmobilt samhälle med hög grad av privatbilism. Så att det är väl det som jag tänker att det är inget nytt, utan det vet vi sedan länge. Men jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg det och också hitta något sätt att på något sätt prata om det. Och där är ju kanske en annan elefant i rummet, är ju hur dagens politiska debattklimat är så svårt. Och att vi faktiskt också har en situation där det saknas en sammanhållen transportpolitisk inriktning. Vi har ett infrastrukturpolitik i Sverige idag, men jag tycker att vi i hög grad saknar en politik för mobilitet och tillgänglighet. Och det spelar ju också över i att alltså avsaknaden av en mer sammanhållen politik för mobilitet och tillgänglighet gör att dagens transportpolitik blir väldigt mycket en politik för infrastruktur och investeringar. Och då fångar man liksom inte upp riktigt allt det som skulle behöva göras och där ni föreslår många relevanta saker. Så att om det är något jag vill tillägga är att ni har ju också, ni diskuterar ju det här med restidsvinster, alltså hur man värderar dem i dagens samhällsekonomiska analyser till exempel. Ni konstaterar att man skulle behöva se över hur man planerar nationell infrastruktur idag och så vidare. Och jag tänker att ja, men det är jätteviktigt och vi behöver ännu mer, inte minst en sammanhållande politisk inriktning som ger vägledning också för våra myndigheter. Så det tycker jag också är väldigt viktigt och vill jag betona då. Och det innebär ju också att det behövs, förutom de här åtgärderna ni föreslår, så tänker jag att det behövs ju en genomlysning av de instruktioner och förordningar som statliga myndigheter och även regioner och kommuner har att förhålla sig till idag. Så där bör man ju också titta, tror jag. Men med det sagt så tänker jag att oavsett politikens och den offentliga sektorns vilja och förmåga just nu, kan du byta viljan. För den är nog lite blandad i min så förstår jag läget utifrån den forskning som jag och mina kollegor bedriver. Att det är en väldigt liksom splittrad bild och att man kan se både ett stort intresse men också motstånd som är i hög grad institutionaliserat. Så tycker jag att den här rapporten är väldigt viktig för att den fokuserar på viktiga och brådskande problem och den formulerar konkreta förslag och möjliga åtgärder som är greppbara.
Och jag tycker att den ger idéer och inspiration för en fortsatt debatt och idéutveckling. Så det var vad jag ville säga. Ja, tack Karolina för intressanta synpunkter. Diskussion och frågestund. Ni kan ställa frågor, experterna svarar. Jo, jag har en fråga som egentligen gäller er allihop. Och det är att jag tycker det pratas om kostnadsbild här. Och då pratar man ofta om den kostnadsbild för vad det kostar att förändra de här sakerna. Men den kostnadsbild som jag tycker är intressant och som folk verkar glömma, det är ju den bild, vad kostar det att inte göra något? Det beräknar man aldrig. Det glömmer man bort. Jag undrar era synpunkter på just det. Vill du svara, Henrik? Sådär, ja, väldigt bra fråga. Och vi jobbar faktiskt rätt mycket med scenarier då, att man liksom jämför olika framtider med varandra. Och då kan man ha den framtiden att vi inte gör någonting som en jämförelse då. Och jag gjorde faktiskt en studie där vi tittade på höghastighetståg ganska nyligen. Och då gjorde vi så också att vi tog ett alternativ där vi inte gjorde någonting. Och det visade sig vara ganska dyrt i det fallet då. Så, och sen, som sagt, det kan vara svårt att räkna ut exakt vad det ska kosta. Men man kan kanske räkna det högt eller lågt och så här. Och, ja, men jättebra poäng skulle jag säga. Carolina och John, vill ni säga någonting där? Bara en kompletterande sak är också att man kan reflektera över att man vad tar man med i kostnadsanalyserna av det som görs eller det som inte görs eller det som tas för givet. Folkhälsa exempelvis och kostnaden både i liksom, lidande och sjukdom och som ju också går att omsätta sig i någon sorts monetärt värde av det transportsystem vi har är ju en stor kostnad. Vilket du vet, men det kommer sen vara med i diskussionerna. Jag kan väl fylla på där. Det finns ju i den svenska transportpolitiken sedan gammalt en idé om att vi ska ta hänsyn till samhällsekonomisk effektivitet, alltså de samhällsekonomiska kostnaderna för saker och ting. Men många av de kostnaderna som vi ser dem är av liksom icke-monetär art och kan vara svåra att sätta kronor och ören på. Och det är väl en stor utmaning i transportområdet just att kunna förstå de här mer indirekta kostnaderna. Och det finns ju också, även om direkta kostnaderna kan man ofta diskutera vad de egentligen är på kort, medellång och lång sikt. Men jag tror också om man liksom håller sig till det vi kan räkna på någorlunda så kan man ju också fundera över vilken typ av åtgärder som är mest kostnadseffektiv. Jag vet att de gjorde ett sådant räkneexperiment i Oslo för några år sedan när man tittade på, eller utgick från att befolkningen i Osloområdet kommer att öka och det kommer att finnas en ökad efterfrågan på mobilitet och tillgänglighet. Hur kan man då möta den på ett kostnadseffektivt sätt? Och då visar man att om man ska möta den på med de metoder som vi använder idag och använt historiskt, det vill säga med att bygga ut vägtrafiken mer, så kommer det bli väldigt dyrt. Ska man bygga ut och möta den här utvecklingen med kollektivtrafik så blir det också väldigt dyrt. Men om man kan göra en mix av olika åtgärder som består av kollektivtrafik, mer satsningar på gång och cykel och åtgärder som dämpar efterfrågan på bilresor, så kan det vara ett kostnadseffektivt sätt att arbeta på. Så därför tror jag det kan vara bra att göra liksom olika typer av kostnader, alltså lyfta blicken och fundera på vad är det faktiskt som kostar, så att vi inte bara fortsätter göra mer av samma som vi alltid har gjort. Ja, det händer inte någon idéer. Kort kommentar. Jag bara säger att när vi tittar på kostnader i hållbarhet och icke-hållbarhet så försöker vi ju prata om det inte bara på i pengar då, utan som du var inne på med hälsa och så. Och de sakerna vi ännu inte kan sätta pengar på är det viktigt att ändå prata om och kanske ha någon indikator för.
Så det försöker vi ta med då, kan jag säga också. Och jag har också ett exempel liknande här i Norge då, finns det också i Köpenhamn, om man räknar på det här, att cyklingssatsningen i Köpenhamn visar sig vara väldigt lönsam för samhället också. Men, då kan vi ta en fråga från chatten kanske. Tack, det finns några frågor här och jag tänkte för att, men vi fortsätter, vi är färdigt det här temat kring ekonomi och investeringar. Det kommer en rapport, René Mortensen har lyft det här med, knyter an till en rapport från Malmeus och Alfredsson för ett tag sedan, att de här nödvändiga omställningsinvesteringarna vi behöver göra för att bli fossilfria och få ner klimatutsläpp överlag kommer i princip att äta upp Sveriges kvarstående budget, bara de. Mm. Och att det är en fråga också till rapportförfattarna här, klimatriksdagen, om vi har haft några antaganden kring BNP-utveckling i det här scenarierna, eller hur man ska förhålla sig till att investeringar i nuläget, i alla fall på infrastrukturområdet, är koldioxidtunga ett tag framöver. Jag kanske först ska ge ordet till experterna angående frågor som nyss har ställts. Är det några kommentarer ni vill ge? Ja. Kan jag säga tack för kommentarerna om elpris och biogent. Jag håller helt med om när det gäller då här med biobränsle att det ofta överdrivs vad vi kan få ut av det. Men sen tycker jag att man ska nog stänga dörren helt för att det har ju att göra mycket med om vi kan fånga in koldioxiden igen inom rimlig tid. Och man kan kanske tänka sig avfallsbränslen och sådant i viss mån. Men det här med att man tänker sig att vi ska nu använda ny biomassa, säg att vi ska använda ett nytt skogsområde för att bygga biobränslen, då kommer ju det skogsområdet att ta lång tid på sig att hämta sig igen. Så att där finns ju en stor risk att man lurar sig själv, det är helt med om. Men samtidigt så säger jag inte nej till alla biobränslen. Så bara liksom en nyansering där. Carolina, du hade någon synpunkt? Ja, men kanske bara komplettera att jag tycker också att det är oerhört viktigt att lyfta det som nu har sagts om biobränslen, och att det har uppstått någon sorts idé om att det är klimatneutralt som inte stämmer. Man kan väl konstatera att den nuvarande transportpolitiska, eller så här, den nuvarande klimatpolitiska handlingsplanen pekar ju på att transportsystemets klimatomställning ska vila på tre ben. Det är ju effektivisering och sen så är det, nu tappar jag bort det, effektivisering, förnybara bränslen och transporteffektivt samhälle. Och transporteffektivt samhälle är ju liksom både överflyttning från energiintensiva till mer hållbara gångcykel- och kollektivtrafik. Men också det här med minskat resande som har diskuterats. Jag uppfattar att den här tilltron till biodrivmedel dessutom har gjort att fokus på transporteffektivt samhälle har liksom trängts bort, för att man har gjort det till en väldigt bärande del tillsammans med elektrifieringen. Så att jag tycker också att det är väldigt viktigt att problematisera det. Och det här kan ju Anders väldigt mycket om. Så jag kan inte egentligen svara mer detaljerat än så. Och vi kan ju också se att robustheten i den strategin, oavsett att den kanske vilar på ett falsarium då, att robustheten i den strategin också inte är särskilt hög, eftersom den leder till så stora fördyringar så att det liksom blir svårt för politikerna att hålla fast vid en omställning. Och då tänker jag att transporteffektiva åtgärder också är sånt som kan skapa legitimitet, att människor ska känna att man inte liksom blir lämnad därhän när bränslepriserna går upp. Så att det är oerhört viktigt att se den helheten. När det gäller det här som René Mårtensson tog upp, så tycker jag också att det är en väldigt viktig sak. Och jag skulle egentligen vilja veta mer om, jag är ju statsvetare då, får jag skylla på, men alltså helheten i det utrymme som finns kvar med tanke på det som han säger. För att jag satt och tänkte på det när jag läste om höghastighetsjärnvägar. Det här är ju en jättestor och liksom komplex fråga, och det bygger egentligen på vad vi antar om hur mycket vi ska fortsätta att resa långväga och inte överhuvudtaget, tänker jag. Och där det är också, som jag förstår, att just hur snabbt de här tågen ska gå förutsätter olika saker med
konstruktionen och det påverkar liksom koldioxidutsläppen från byggandet. Jag tycker att ert förslag om koldioxidbudgetar skulle kunna användas som ett sätt att tydliggöra den typen av, alltså vad som fungerar och som ryms i en koldioxidbudget och inte. Så att, det välkomnar jag. Det handlar om att minska utsläppen totalt sett. Ja, sen var det en liten fråga angående om utskottet hade tänkt på det här med utsläpp från bygge av infrastruktur som tåg och annat. Och vi har inte räknat så mycket på det, för det är ganska komplicerat och det är en massa olika antaganden. Jag kan bara ta upp det här med höghastighetsjärnvägen. Det finns ju uppskattningar att det skulle gå till en 8 miljoner ton koldioxidutsläpp om man bygger den enligt de vanliga förslagen. Å andra sidan kan man jämföra den med svenskarnas flygande som utsläpp 10 miljoner ton koldioxid per år. Om man nu säger att alla svenskar slutar flyga och istället tar tåget och den här höghastighetsjärnvägen är en viktig pusselbit, och både utsläppet för byggandet betalt inom ett år. Det är ett extremfall att räkna så, men man kan tänka så. Sen finns det också förslag från tekniker om att istället bygga magnettåg. Och det har då fördelen att det är en rättvis konstruktion. Det går åt hälften så mycket betong och stål, så det skulle bara ge ett utsläpp på 4 miljoner ton. Och dessutom kan det gå snabbare, så de är alltså mer energieffektiva. Och Henrik Ny har skrivit en rapport som kommer till positiva slutsatser där till exempel. Ja. Vi kanske har fler frågor där. Tack så mycket, Stellan Amlin heter jag, från Fokusgruppen i Klimatriksdagen. Så att jag tänkte svara i den ändan liksom. Alltså vi har kommit fram till gemensamt att vi kommer inte bort från alla koldioxidutsläpp. Och då tänker vi både på de fossila och de biogena, vilket är viktigt i sammanhanget. Det är en av våra stora nyheter skulle jag säga. Att vi tar totalgrepp på det. Men vi har ju en lösning på detta naturligtvis, att vi går med minus till 2035, och det är att vi använder skogen som lagring av kol. Vilket vi har visat är fullt möjligt och oerhört enkelt och kostar väldigt lite pengar. Och för oss är det helt obegripligt att det är så svårt att få genomslag för det, ska jag säga, politiskt framförallt. Så där finns ju en lösning för det vi inte löser på annat sätt. Sen har vi också kommit fram till att bioenergikonceptet inte är hållbart. Därför att man kan i princip inte använda skogsmaterial, eftersom det tar 100 år innan det har bundits på nytt. Så att det är lite man kan använda och en del annat, men inte så mycket. Kommentarer från er? Ja, Henrik. Jag kan bara säga att vi har kommit till liknande slutsatser också. Framförallt det här med binda i skogen. Land use och vad det kallas, det är en väldigt spännande förkortning, det är väl någon av de största posterna egentligen vad vi kan göra för att binda kol. Och om man räknar på hur mycket biomassa som man använder i samhället varje år från skogen, så är det väl ungefär, om jag minns rätt, 150 miljoner ton koldioxid, och vi släpper ut ungefär 50 miljoner ton i fossilt. Så att om vi använder den skogsmassan på ett bättre sätt, så skulle den kunna binda rätt mycket och så. Det finns en fråga från chatten här som ett par har lyft, som kanske mest var riktat till John där på skärmen. Det är Birgitta Andersson och Agneta Lidestam, så det nämndes det här med fokus, att föra in barnperspektivet tydligare i sån här mobilitetsplanering. Vilka konsekvenser skulle det ge om man verkligen tar in det ordentligt när man tänker på hur ska vi göra samhället mer tillgängligt och en vettig mobilitet? Kan du utveckla det lite grann? Ja, men bra fråga, tack för det. Nej, men det blir flera saker. Dels tror jag det handlar om vilka hastigheter som vi
tillåter att fordon och farkoster att förflyttas i våra städer. Och att det kan finnas, så att säga, utifrån ett barnperspektiv så blir det mer säkert och tryggt om du får ner hastigheterna. Men det kan också bli då en effekt att du också skapar andra förutsättningar för mer hållbar mobilitet. När det blir mindre skillnad mellan de olika sätten att förflytta sig på. Och det kan vara framförallt stärka förutsättningarna för gång och cykel och mikromobilitet av olika slag. Så det är väl en sån här, så där, ett sätt att tänka att barnen skulle planera staden på ett annat sätt. Sen handlar det naturligtvis också om vilka ytor vad ytorna ska användas till i staden. Och en gata är ju inte bara ett stråk för förflyttningar, utan det är ju mycket annat. Där ska människor leva, där ska man känna sig trygg, det ska vara bra luftkvalitet med mera. Och genom att liksom ta ett annat perspektiv så tror jag vi skulle tänka ganska annorlunda i hur vi utformar våra gator. Sen behöver gatorna naturligtvis olika ut. Ibland behöver man ha mer framkomlighet för fordon. Men i andra sammanhang så kanske andra saker som ska premieras och som ska ha högsta prioritet. Så det är väl några sådana exempel på vad ett barnperspektiv på planeringen skulle kunna föra med sig för förändrade synsätt. Har vi någon mer fråga från publiken? Jag har en god vän som har jobbat i transportsektorn som jag har diskuterat mycket med transporter i Europa. När jag säger att ja, men det är väl tusan också att man ska behöva skicka räkor från Sverige till norra Afrika och skala dem där tillbaka. Det är för billigt med transporter. Och då säger han då att ja, det spelar ingen roll hur mycket man höjer bensinpriset så blir det ändå inte så dyrt som man får bort den typen av transporter. Då är min fråga, har ni i rapporten eller experterna här någon synpunkt på, finns det sådana här utredningar också nere i Europa som vi har gjort här? Finns det någon koppling mellan det svenska transportsynsättet och Europa, EU och även utanför EU kanske? Pågår det liknande rapportering på andra ställen? Hur står det till med det? Jag kan bara hoppa in lite snabbt. Det första jag kommer att tänka på, om vi tar lite bredare grepp, det här med klimatrapporter globalt sett, så finns det ju ett upplägg som kallas för drawdown. Och det går ut för att de har tagit fram 100 lösningar för klimatet på global nivå. Där ingår transporter till exempel. Och nyligen så kom också en rapport från International Energy Agency som tog fram ett 10-tal åtgärder för hur vi ska kunna snabbt bli av med oljeberoendet i världen nu när vi har en jobbig vinter på gång och så här. Och de kom fram till att man skulle kunna minska oljeberoendet med 3/4 genom framförallt transportinriktade åtgärder. Vi ställer bilarna ett par dagar i veckan, ungefär som under pandemin och så där. Ja. Ni kan säkert göra på lite annat. Ja, men min bild är också att det pågår oerhört mycket egentligen, rapporter och analyser av olika slag, och att det har funnits under ganska lång tid, ja, runt om i Europa, både liksom från forskarhåll men också liksom någon sorts policyhåll, och att det finns en hel del liknande initiativ som klimatriksdagen också. Jag tänker exempelvis på, det var i och för sig lite annorlunda, men hur under förra mandatperioden så initierade just ju sådana här klimatmedborgarråd också, och det har gjorts i flera andra länder där man har liksom gett i uppgift till ett representativt urval, kanske alla känner till, men ett representativt urval som avspelar ett genomsnitt av befolkningen att diskutera fram åtgärder som man skulle kunna tänka sig. Och det som jag tycker har varit intressant med det, både i Frankrike och så, jag har tittat lite på den i Storbritannien och Skottland, så har ju de medborgarråden ganska snabbt kommit fram till förslag som har varit långt mer liksom radikala och transformativa än vad politiker har bedömt skulle vara möjligt att gå fram med liksom, utifrån sina politiska bedömningar. Så det tycker jag har varit det är ganska intressant att,
att man har sett de resultaten. Sen har ju det i och för sig då sen inte alltid genomförts heller av olika skäl. Men till exempel så har det varit ett väldigt liknande som det här med att inte tillåta flygresor för sträckor som du kan nå med tåg som är likadant som ni har i den här rapporten. Mm. Det kommer en från chatten. Ja, det är kanske en sista fråga från chatten, för den var lite intressant. Och det här med, jag tror det var Caroline som pratade om folkhälsa. Det är Caroline Ford här som frågar. Det här med elektrifiering och mikromobilitet, som ju gärna då är kopplat till just elektriska små fordon. Är det så bra för folkhälsan? Apropå att det kanske är bättre att cykla med de gammaldags cyklarna ur ett folkhälsoperspektiv. Biter vi oss själva i någon fot här om vi låter alla folk rulla omkring på elsparkcyklar istället för att gå och sådär. Har ni några tankar om elektrifiering och folkhälsa? Jag kan börja kanske. Nej, men så är det ju naturligtvis. Men jag tror man ska tänka sig att det är ju olika sätt att transportera sig på är ju inte liksom bra eller dåliga bara, utan de är bra och dåliga på olika sätt beroende på hur de används och hur ofta de används och så vidare. Och jag tänker väl, det beror ju lite grann på vad de här elskotrarna till exempel, eller elcyklarna, vad de ersätter och vad de skapar för beteendeförändringar jämfört med hur det hade varit annars. Och jag tror väl att om vi ska få en förändrat sätt att förflytta oss på jämfört med det som är det dominerande sättet idag, så tror jag vi behöver många olika lösningar, och då tror jag de här eldrivna fordonen faktiskt kan bidra på ett väldigt viktigt sätt. Och man rör ju sig nog mer när man använder den typen av mikromobilitetslösningar än när man sitter bakom ratten i en bil. Ja, vi kanske har någon mer fråga från publiken här. En sista fråga. Ja, eftersom det finns tid tänkte jag ta upp en lite speciell fråga. Du Carolina, du nämnde att man skapar en massa nya projekt och så lägger man inte ner de gamla. Mm. Och här har vi ju ett jättestort exempel på det i Stockholm, nämligen Förbifarten. Som började planeras 1970, bestämdes av regeringen 2008, började byggas 2015 och kommer med nuvarande planer att vara avslutat år 2035. Då kan det ta sig drift. Och då har den kostat över 100 miljarder kronor. Och man har ju inte byggt så mycket egentligen att man inte skulle kunna stoppa det nu. Men jag är också att lokalpolitiker, så jag vet att politiskt är det fullständigt omöjligt projekt i Stockholmsregionen, tyvärr. Men hur ser ni på sådana problem, och finns det fler sådana problem? För det blockerar ju dessutom utvecklingen, alltså alla pengar från trängselavgifterna i stort sett går till att bekosta förbifarten som vi inte kommer att behöva. Och kommer dessutom att behöva betala under 30, 40, 50 år framöver. Eftersom man lånar pengarna måste betala en jättelik skuld. Så det låser hela utvecklingen i Stockholm. Har ni några synpunkter på det? Jag har många synpunkter på det. Men jag delar den reflektionen. Att det känns ganska... Personligen tycker jag att det känns ganska absurt när vi också sitter här och vet om att liksom till 2030 ska vi ha minskat utsläppen med 70% på transportsektorn, och så som du säger 2035 kommer det här bygget kanske att vara klart, eller möjligen blir det ännu senare. Alltså, jag tycker att det illustrerar väl det vi vet om den tröghet som finns i transportpolitik och planering, och att det är väldigt mycket politiska låsningar och det blir väldigt mycket politisk liksom prestige, och det är så man skapar tillit också i politiken, upplever jag, att man håller fast vid sina överenskommelser. Så att jag tror att det här krävs det ju att man verkligen tänker till. Alltså hur ska man då kunna, för att kunna släppa ett sådant projekt så behöver du kanske liksom komma med något annat istället. Och där tänker jag att politiska paket kan vara både icke transformativa och transformativa, och skulle man kunna göra stora satsningar som gör att du kan liksom se hur du kan skapa tillgänglighet på ett hållbart sätt,
och göra stora satsningar på det samtidigt och ersätta de här. Det kanske inte går i just det fallet, men det finns ju andra projekt som inte påbörjade än som ändå skulle vara bra utifrån ett klimat- och hållbarhetsperspektiv om de inte började förverkligas för att man kan göra annat för de pengarna. Mm. Ja, Henrik, bara kort kan jag bara lägga till att det illustrerar ju problemet när man gör prognosstyrning snarare än backcasting, alltså att vi inte får oss var vi vill hamna utan kör på i en viss riktning som vi har kommit fram till tidigare. Så att, och det är ju egentligen aldrig för sent att tänka om det, för att det finns ju egentligen, som du var inne på, det kanske blir bara dyrare och dyrare ju längre man håller på med det där. Men sen finns ju andra anledningar till att det kan vara svårt att avbryta också. Men ja. Vad jag kan se så är vi 8 minuter kvar, så det finns lite tid. Vi frågar till exempel flyg och sjöfart. Innan den frågan. Mm. Har ni några synpunkter på flyg och sjöfart där vi inte hade så mycket lösningar i rapporten? Mm. Någon mer fråga från publiken eller synpunkter här? Det var en fråga om flyg och sjöfart. Flyg och sjöfart, men, ja. Nej, men jag kan jag vet, var det något kring ja, förslaget? Ja, vad ska man göra åt det? Har ni några idéer? Nej, men jag... Vi behöver väl... Jag är lite fast i det här väldigt enkelt. Att vi behöver konstatera hur mycket utsläpp det blir och att de tekniska lösningar som eventuellt finns, som du också sa, Peter, de är långt fram i tiden. De gäller inte för de flygplanen som vi föreställer oss, kanske. Så vi behöver verkligen förstå att det här... Vi behöver minska vårt resande. Eller acceptera att resa betydligt mer långsamt då med tåg exempelvis. Så då blir det en väldigt viktig fråga, på tal om det här med tåginvesteringar och vilken typ av tåg och sådär. Så, ja. Då kan jag kanske komma tillbaka till magnettågen också. Nej, för där finns ju kanske en möjlighet att få en tid. Stockholm-Malmö till exempel, att få ett par timmar, 2 timmar kanske eller något sånt, eller ännu mindre. Då kan man kanske till och med slå inrikesflyget från dörr till dörr, om man säger så. Man behöver inte åka ut till en flygplats och sen så flyga och köa på flygplatsen och så vidare och så vidare. Man sätter sig i ett centrum och en stad till en annan centrum och så. Men, ja, så att, sen håller jag också med om det. Vi kan ju på andra sidan inte bara snabbare och snabbare och snabbare i all oändlighet. Vi måste ställa oss den här, vi ställer oss den frågan dagligen också. Liksom, vad går gränsen för vad som är rimligt att kunna förflytta sig fysiskt? Men jag tror att vi kan ju definitivt förbättra de icke-flygande transportslagen så att de kan konkurrera bättre mot flyget. Det kan ju vara viktigt också. Men, ja. Men jag är också ganska hoppfull. Det har ändå hänt mycket när det gäller den resfria tillgängligheten. Bara på några år så har vi ju ändå lärt oss att umgås och lösa saker utan att behöva resa. Sen tror jag alltid kommer att behöva finnas en efterfrågan på att resa också. Men vi kan göra ganska mycket och komma ganska långt med de tekniska hjälpmedel som gör att vi inte behöver resa. Och inte minst på de långa distanserna. Där tycker jag ändå att man ser en beteendeförändring som är ganska hoppfull. Ja. Och en fråga som är väldigt aktuell just nu, i och med att vi har höga drivmedelspriser, höga elpriser och det kanske blir lågkonjunktur. Hur ska vi göra för att inte tappa tempo i den här omställningen? Vad är det vi ska prioritera nu och vad kan få igenom? Ska jag hoppa in lite snabbt? Vi skrev ju faktiskt en debattartikel om just det där precis före valet. Just med tanke på att det allra billigaste vi kan göra just nu, det är att effektivisera på alla möjliga sätt och använda det vi redan har enligt fyrstegsprincipen också. Och det kommer då att hjälpa mycket av det här. Och sen så kommer andra saker efterhand. Jag tror också, jag får fylla på, jag tror också att det här som händer nu faktiskt också kan vara en möjlighet att driva på de här effektiviseringsfrågorna. Och Carolina nämnde innan transporteffektivitet.
att det inte har fått kanske den uppmärksamhet som det förtjänar. Men detta tror jag faktiskt att det läget som vi har nu kan driva på mer av den lösningar. Alltså ganska enkla, billiga lösningar för att bli mer effektiva och att minska resandet helt enkelt. Så jag tycker man ska se det både som att det finns faktiskt en möjlighet i det nuvarande läget. Caroline? Ja, och jag kan haka på bara så att jag efterlyser också just att det blir mer verkstad, att man försöker ta en del sådana här förslag och utifrån idén om ett transporteffektivt samhälle och gärna utmana. Det skulle, alltså min dröm skulle vara om någon eller ett par svenska regioner får i uppdrag att faktiskt skapa sin plan för de kommande 10-15 åren utifrån principer om transporteffektivitet och inom en koldioxidbudget, att se hur ska ni kunna lösa tillgängligheten i er region. Alltså någon sorts funktionell, lite större än en sal, flera kommuner kanske. För att se, vad skulle det kunna vara då? Det kanske inte ens behöver vara så himla dyrt. Det kanske går att använda jättemycket mer, alltså den infrastruktur och den tillgänglighet som redan finns. Och så vidare. Och även följa upp hur det innebär, alltså vad det får för konsekvens för människors livskvalitet och vardagsliv. Mm. Torbjörn hade någon... Ja, då kan vi säga att vi har nått... Klockan 8 på kvällen, så att det är nu vi ska avsluta. Jag vill tacka de experterna, våra tre, Henrik, Carolina och John som har ställt upp. Och alla ni som kom hit, fysiskt och lyssnare, ni som lyssnar via nätet. Och mina medarbetare som har jobbat med den här rapporten. Tack allihop.